till Historiefiskarna med mig Henrik Jakobsson. Idag ska vi testa att fiska med lite franska prylar från slutet på 30-talet till en bit in på 60-talet. Och hela den här filmen blev egentligen till för att jag köpte ett riktigt vackert spö som jag blev kär i. Jag tycker det är riktigt vackert, silvrigt, ofiskat. Lite silvrigt och gröna linningar. Tyvärr har lacken missfärgat aluminiumet lite. Just detta spöt Peson Michel Duraluxor är tillverkat i duralumin, som är en blandning av aluminium och några få procent koppar. Kan vara någonting till, men just det här materialet användes till bland annat att göra flygplan. Och förr. Detta spöet började tillverkas 1947 och ska bli sjukt intressant att testa hur ett spö av aluminium beter sig. Har inte ens hört talas om ett spö av aluminium, så att det blev riktigt coolt. Fiskerullarna vi ska använda är 2 stycken faktiskt. Det är en Mitchell 308 och en Mitchell 408. 2 stycken väldigt liknande rullar. Riktigt goda UL-rullar. 308 började säljas först i slutet på 50-talet. 58-59. 408 2 eller 3 år senare, så början på 60-talet pratar vi då. Enda skillnaden är egentligen att det är högre utväxling på 408. High speed står det på veven. Riktigt fina rullar för sin tid. Tycker dessa slår Cardinals första UL-rullar som kom i mitten på 70-talet. Kanal 33 och kanal 3 bland annat. Riktigt bra slibroms. Sköna när man vevar, ingen obalans eller sådär. Och vi kommer köra med en nylonlina. Det är 0,20 eller 0,25 på dem. Beten då. Vi har ett par stycken, bland annat 2 wobbler av Rublex. Vi har den klassiska Pluckyn med ledad kropp. De här är gjorda i gummi. Vi ska kolla lite, göra lite undervattensfotos där på dem. Jag tror tyvärr inte att de går lika bra nu som de rörde sig när de var nya, för gummit har stelnat. Pluckyn började tillverkas 1943, Floppy 1953. Man ser där skeden har bland annat fått en liten annan form och sådär. Vi har Le Torby. Började säljas 1950. Också gummikropp. Jättehård, så att vi får se om det ens är någon rörelse. Ledad också. Det roliga är att munnen här, så är det en liten påse i som man kan fylla med blyhagel om man vill få den att gå lite djupare. Så kunde man då vidga ut munnen, och jag ser ju att det finns bly som är kvar här som de har stoppat i. Intressant testa. 1950. Vi har en Peson Michel Luxor Rafael som är mörrumspinnare, och för alla abborren går lite djupare. Hade varit fint med en liten fjäder här på, eller hår på krokarna. Vi har en klassisk Meps med en fisk bakom. Vi har denna också. Det roliga med den är att så ser fisken ut. Då är skeden där uppe på huvudet. Luxor-spinnaren såldes denna som i Sverige. Såldes av Ladies av slutet på 40-talet. Luxor är tillverkaren. Jag vet inte riktigt vad namnet är på denna egentligen så. Men lite kul att, för den är ju upp och ner på, det blir som upp och ner på en fisk då, som simmar.
Det blir intressant att se hur den går. Denna såldes i alla fall i Sverige då i 40, 50 och 60 millimeter. Sen har vi Biscaros, hette en farbror som tillverkade domar i slutet på 30-talet. Han lämnade in patent 1937 på domar. Jag gissar att detta är form av vibrationsbete. Fanns i 5 storlekar. 4, 6, 10, 15 och 20 gram. Detta är 6 gram. Sen har vi denna då, någon form av wobbler. Vet inte riktigt hur den rör sig. Jag vet, för jag läst på förpackningen, att den flyter i alla fall. Den sjunker då. För den har ju bly i nosen. Och så här såldes de. I pappersrullar. Och så vecklar man upp de här, så står det då lite om beterna och sådär. Att denna är i färg oliv och 6 gram och den är röd 6 gram. Sen har vi en svensk jigg tillverkad av Åke Dahlberg, hårjigg med en spinnarsked bak. Åke Dahlbergs Whiskerbug som började säljas 1953. Ifall fisken går lite djupare ska vi testa den. Sen har vi svensk drag med lite franska, ja, en liten fransk connection där. Detta är Bergstedts Nanette propellerwobbler. Tillverkas på 50-60-talet. Osäker lite där. En av få svenska ytbeten. Propeller bak och fram. Den franska, just att den är med, är att i sjön vi fiskar i så har vi fått väldigt fina abborrar på ytbete. Upp till 50 cm på ytbete. Så att det brukar vara det som funkar bäst. Så med detta. Bergstedts såldes 1968 till fransk-nordiska kompaniet. Så där har vi en liten connection med Frankrike. Så det är detta vad vi kommer att testa att fiska med idag. Gillar ni mina filmer? Prenumerera gärna. Gilla. Hade gjort mig jätteglad. Gå gärna in på Facebook eller Instagram. För det finns lite bilder och sådär. Men vill ni läsa artiklar om gamla beten och metoder från förr, så gå in på Facebook, Historiefiskarna. Och följ mig där och gilla sidan. För där finns jättemycket att läsa om gamla beten och sådär. Skitfiske på mig. Hej! Se hur den går. Oj, den går riktigt fint. Ja. Jag gick och kastade mig. Gjorde det. Bygeln fäller inte riktigt tillbaka sig. Alltid ball och... Är det hugg direkt eller?
högst osäker faktiskt. Där hörde man att det kom ut ett trassel. Det är klart det ska göra. Det är fisk och trassel direkt. Världens trassel. Men då var det hugg direkt, vet du. Fina var det. Den var inte stor, men han var ju snäll. Känslan på detta och dagens. Både flätlinan ger ju sitt och lite mer spön med bättre känsla. Tycker inte att aluminiumet skickar inte riktigt samma signaler när man har hugg i spöt genom klingan, tycker jag. Men det har väl också att göra med att man kör en nylonlina som sträcker sig, töjer sig vid hugget. Något som är lite läskigt är att det är så här flyttbart rullfäste. Så att den sitter ju bara genom att man sätter ihop den. Känns ju som att ett gött hugg där så har jag rullen i handen och spöt i andra handen. Den vibrerar ju. Stämmer lite att den är gjort av trä. Så att den så är den nedblyad och så är det svårt att få den att gå djupare. Ska vi testa brorsan till det här vibrationsbetet. Fransmännen verkar ha en förkärlek till denna. Jag har sett en del drag med just den röda och så svart huvud. Se hur den här då. Så här är det en wobbler eller den flyter. Det går ju riktigt fint. Aldrig haft vattnet förut. Riktigt fint går den. Kul. Dock går den ju... Jag skulle säga att den går lite för grunt här. Och nu håller rullen på att lossa igen.
Är det hugg där tror jag? Det går riktigt fint när man jörkar den faktiskt. Ja, kommer något trassel igen. Åh! Kul! Åh, nu var det en abborre efter där som ville ha han också. Ja, svenska abborrar äter franska wobbler. Det är ju check på den då. Nu är det. Två kast, två fiskar. Det är ju halvtrist size på dem dock, men vet du vad man gör då? Gör man... Nej. Jag som skulle säga att du skulle be att du skulle kunna hämta farmor eller gammelfarmor eller vad som helst. Undrar om man hörde det eller om man ska ta en till. Så den gillade de. När man jörkar den så här. Åh, nej. Att jädrar, det var... Åh. Ja, det hade jag hugg med. Riktigt trevlig upplevelse att viska med den wobblen faktiskt. Den kan fisk direkt, vet du. Men snälla. Ja. Nu hann jag inte säga hämta farmor till den heller. Nej, men fiska i en å kan nog vara bättre. Kan man få lite, behöver man inte kasta så långt och sådär. Oj! Han hugger i alla fall. Det är riktigt goda hugg. Men storleken är ju... Okej, kan du vara kvar här nu ett tag? Så jag kan... Jädrar vilken mage den hade. Gått åt ett par yngel. Kan du gapa och säga ah? Hej. Så ja. Duktigt. Kan du få välja någonting i den här lådan du kan ta med dig? Nej.
Lugn och fin. Fin. Du, nu hämtar du farmor och gammelfarmor. Hela tjocka släkten. Ja, det där kan ju inte varit farmor i alla fall. Hämta dina äldre kusiner. Nej, äldre. Skulle ju bett om de större kusinerna kanske. Det behöver inte vara större för att de är äldre. Någon som har bra tips? Så, då har vi bytt till 408 istället. Sen det blir mindre trassel. Fruktansvärt jämn slibroms alltså för en sån här gammal rulle. Det var ingen skillnad på kastlängd i alla fall. Fisk. Men de var inte större här. Le Torby. Charles Billot. Tillverkade den 1950 står det, men jag tror att den är lite tidigare. Så jag kollar i den svenska katalogen jag har. Sjunker gissar jag på. Jajamän. Ja, den rör ju sig lite. Just det. Gammalt svenskt ytbete. Nanette från Bergstedt ska vi testa. Ja, det vet jag 17 om den. Det är du. Det är ingen större abborre heller, men klassikern krokade både i munnen och i sidan. Nu. Jäklar vilka goa. Som ett UL-spö liksom. Det är flera oj. Välkommen. Vacker abborre. Tar vi en till då.
fightades ju till riktigt bra på det här spöet. Fiskat en dag eller ett pass, några timmar med det spöet. Spötoppen är redan krokig. Oh. Oj! Ser man det på, ja. Men ja! Får testa en klassisk näppspinnare. Så det är en liten abborre på. Ja, aluminium är ju för mjukt, det märker man ju. Dratt några abborrar och spötoppen är böjd. Alltså, den är inte rak längre, den är böjd. Ser ut som ett S typ. Så var det därför de inte använder aluminium till spön så länge, visar jag på. Storleken är ju inte någon höjdare, men det kommer nästa. Ja. Lugn. Kanske det mest klassiska franska betet, förutom då många möppspinnare som såldes här. Plucky. Slänga på en liten fjäderjigg tillverkad av Åke Dahlberg. Whiskerbug. Med en liten locksked på. Båda rör sig jättefint.